Hej och välkommen till MXB Golf. Mitt namn är Max Persson och idag ska jag lära dig hur vi ska starta nedsvingen på absolut bästa sätt. Det kommer hjälpa oss att skapa lite mer kraft, ha lite bättre svingplan, få klubban på lite bättre väg och på så vis skapa bättre resultat i din golf. Det här är ett jättebra sätt att träna både inomhus på vintertiden men även ute på sommaren. Jag ska visa dig två olika sorters övningar som verkligen kan hjälpa dig. Så nu kör vi igång. Så här har jag satt upp en liten station som vi ska utgå från idag. Och vi ska som sagt gå igenom hur det faktiskt vi startar våra nedsving och hur det ska påverka vårt resultat helt enkelt. Om jag tar och svingar upp på toppen av min baksving. Här uppe är jag. Ska jag nu starta min sving, då vet jag att den startar med en förflyttning i sin led innan jag roterar. Jag vill alltså som du kanske ser att från toppen av min sving ska min höft röra sig framåt. Innan hela jag roterar. För vad händer om jag inte glider framåt? Jo, jag kommer svinga bak. Här. Om jag nu bara roterar så kommer mina händer komma utåt. Min vikt kommer vara kvar på höger ben. Och jag kommer svinga utifrån och in och hänga kvar. Där kommer jag ofta slå en slice. Eller en väldigt hög bollbana. Så det här är en väldigt viktig del att ta med sig. Problemet som ofta sker är som sagt att vi vet om att vi ska rotera. Jag vet inte riktigt hur eller vad vi ska börja med. Men jag vill som sagt att höften börjar att glida innan rotationen kommer. Så för det första, hur kollar vi om vi har problem med det här? Ja, för det första kan vi kika på om vi slår en slice eller om vi slår en väldigt hög bollbana. Då kan det här vara lite av en dead giveaway som jag kallar det. Men om vi verkligen vill kolla. Har ni sett att jag har satt en siktpinne här lutad mot målet ungefär i knähöjd på mig själv. Det här ska på sitt sätt ge mig feedback om jag sköt mig eller inte. Så om jag ställer upp mig, svingar bak. Om jag härifrån nu svingar och roterar där jag är, kommer mitt knä att ta i pinnen. Sköter jag mig däremot, svingar upp, glider i sidled och roterar, då kommer mitt knä klara sig utan att slå i pinnen. Hur enkelt som helst. Så har ni en siktpinne, det kan vara ett avbrutet skaft, vad som helst. Stick ner den på det här sättet. Som ni ser, bara ett par centimeter ifrån med knät. Svinga upp. Och slå igenom. Klarar vi det utan att nudda? Ja, men då har vi inte riktigt samma problem. Men nuddar vi den där pinnen, då har vi någonting vi verkligen behöver jobba på. Och hur gör vi då för att jobba på det här? Ja, vi har lite olika sätt att göra det naturligtvis. Men ett första steg för den som har stora problem med det här, skulle jag ta bort alla verktyg som finns. Skulle bara ta dig rakt upp och ner. Ställa dig i en golfposition utan klubban. Ta armarna över bröstet. Svinga bak. Och sen helt enkelt bara träna på känslan av att höften glider mot målet. Den där lilla rörelsen alltså. Så armarna rakt ner. Korsar över bröstet. Svinga bak. Och glid med höften. Glid med höften. Och så kan vi följa med. Bara för att egentligen få en känsla för hur själva rörelsen ska gå till. Börjar vi känna att vi har kontroll på det. Då kan vi ta upp våra älskade golfklubba och våra älskade siktpinne igen. Vi tar fram en boll. Här har vi den. Sen kan vi ställa upp oss till bollen. Här har jag en järnfemma i handen. Ställer upp oss. Sen på utsidan av min fot. I höfthöjd. Sticker vi in den där pinnen. Sådär ja. Sen har vi helt plötsligt ett mål här. Att jag kan svinga bak. Den har någonting jag ska sikta mot och nudda med min höft. Alltså. Svinga bak. Gå fram. Och när jag nuddar den. Gå igenom. Inte svårare än så. Då får jag direkt hela tiden feedback om. Kommer min höft att glida.
Och blir den för mycket, ja, men då kommer vi igenom hela pinnen. Pinnen välter troligtvis. Men jag känner direkt om jag sköter mig eller inte. Så svinga upp, glid och slå igenom. Där har vi ett par olika ganska enkla sätt för att få hela svingen egentligen på rätt håll. För att använda den på rätt sätt. Prova den hemma. Lämna en kommentar på hur det går. Berätta för mig om det har gett några resultat. Och om du faktiskt har det här problemet. Har du några som helst frågor, hör av dig till mig så lovar jag att svara så fort jag bara kan. Annars önskar jag dig lycka till med träningen och kör hårt!